Då börjar vår resa ner mot kontinenten. Hoppas nu vi får en fin resa här. Ja, nu är vi på Stora Bältbron.
har du det här? Vackert. Nu är vi i Sylt och ska åka till fastlandet via biltåget här. En av Europas äldsta universitet. Vackert. Ja.
har vi huset där Göte befann sig en vinter. Hörnum